Känn skillnaden med en greppstrumpa från Skillsocks. Använd rabattkoden på skärmen så får du 20% rabatt på ditt köp. Länk i beskrivningen. Berg med Kennel i ryggen löser det där bra. Och här Simon Tenn! En bra boll ifrån mittbacken och bra skott. Att möta och målskytt. Verkligen. Här drar han iväg igen. Men löken farlig. Och hittar in till Löfqvist! Oj, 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 oj. Vilket mål av David Löfqvist på Mamodou Moros utsökta inlägg. Och det är Elfsborg 0, Mjällby. Inspelat av Häcken, Jo Bengtsson med inlägget och Jeremejeff. Netinho. Sockar in den här och här kommer inte målet. Här då, det tyder i mål! Abdusalam Magashi gör IFK Värnamos första mål. Farligt bolltapp där. Sandberg hittar Svedberg. Intressant läge för Svedberg. Jo, vilket mål han gör! Ett drömmål av William Svedberg och nu är det 3-1 för Hammarby. Och Berget, in i mitten finns Birmančević! Axel Lindahl utmanar. Berg. Och här kommer läget för Netavaj! Och då är det Kalmar som tar ledningen! Kalmar tar ledningen i den 12:e matchminuten och det är en hemvändare, Nahom Netabay, som ju var... Forrest Lasso, Bojanic, ska han pröva utifrån istället. Besara, en gång till kanske, nu skjuter han i mål! Han var vid leder! Birmančević tar vänta av plats, här inne nu och där kommer det på! Ajers kommer med snabba steg där ute till höger. Norlin fyller också på. Ajers går på eget avslut i mål! Sandén. Härlig timing i löpning och boll. Bra inlägg också från Sandén. Och här kommer skottet i mål! Ja, som sagt, det skiljer en vecka på de där två när vi snackar födelsedag. Det skiljer väl en 20 meter nu i passningslängd. Det är Sandén. Ja, nu är det plats på vänstersidan återigen. Olafsson. Åh, han skjuter i mål! Han sätter 2-0 med ett riktigt drömmål. Och här kommer Anders Christiansen. Han har med sig Kiese Thelin och passningen är bra och avslutet är fenomenalt! Ja, fint läckert lirat hela vägen. Frick finns med i straffområdet, den här bollen går i målen då. Jeppe Ockels kommer in och gör mål efter bara ett par minuter på plan. Dennis Olsson hittar inte riktigt läget. Engblom gör handen. Åh, vilket mål han gör! Har ni sett Pontus Engblom? Ger han 3 poäng till Sundsvall i den här matchen kanske?
Jansson. Tillbaka till Davidsen som får med sig bollen bra i steget. Förbi Weissen också. Davidsen snettar den bakåt. Tahali skjuter i mål! Helsingborg tar ledningen! Tahali! Rosengren med lyftningen. Bort mot Ståhl som nickar in. Här kommer skottet för Gustafsson! Och då är det 2-0 Mjällby! Jesper Gustafsson! Landa till Findell. Här är Asoro i en bra löpning och Asoro gör mål! Ja, så snabbt går det i djupled när Asoro tajmar löpningen på Findells passning. En liten rörelse, Weberg. Ah, vilket mål ifrån Charlie Weberg som kvitterar i den absolut sista sekunden. Och den frisparken, ja, den håller högklass. Jesus! Besara mot främre stolpen och nu går den i mål! Nu går den i mål! Eselman i Polen, eller är det Besara som gör det direkt? 2-0 Hammarby! Bilal Hussein igen. Och Stefan Eliasson! För Mjällby. Wanko. Kan han komma till avslut? Ja, det kan han. Det är bra! Och det är 3-0 för Mjällby. Första allsvenska målet för Silas Wanko. Han gör 3-0 för Mjällby. I täten där. Med 4-7. Och här kan det komma mer för Elfsborg. Här kommer ett friläge fram till ett 3-1 mål för Ondrejka. Titta så kyligt han gör det. Och då är det femte målet av en inhoppare för Elfsborg. Jakob Ondrejka.